Vad håller du på med? Ge tillbaks den där. Fan jävla skit. Vilket kräk där. Nu ska du få den jävel. Smaka på den här ditt kräk. Blums! Så bara min boll. Ha, ha, ha. Här är min boll. Ha, ha, ha. Gilbert. Oh. Vad glor du på? Flax, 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 flax. Slut av Tyra, Nora, Alice, Anna. Smaka på mitt supersug! Nej! Power!
I would sacrifice my own life for Pakistan!